Match 3. Man kan inte slå när man är för -5, vad fan? Klart man kan. Har du ingen hoppkick? Shoulder punch. Oh shit. Fuck! You missed him. Why is growing up? That Nah. mustache is gone. Det är nästan som när stålpojken blev stålman. Är det inte det? They call him a man because he plays like a one. DJ Korshaw. Must smack harder. Med en Paul. Turkiet.